du Hitbox. Nee, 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 nee. Okay. Komm, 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 komm. Och välkomna till en helt ny video här på min kanal där vi banger sådär. Och jag har varit väldigt oaktiv på YouTube just nu, men nu har det varit så här sista och sommarlovet typ. Jag har varit så här med kompisar istället. Men jag har så här kastat ballonger del 2 och den här gången så ska jag faktiskt träffa. Jag ska inte missa den här gången. Och vi har 2 påsar fulla av ballonger. Sen har vi mycket mer ballonger. Vi kanske går ner på stan och sen också och kastar på folk där nere och sen cyklar ifrån. Ja, okej, nu kör vi. Okej, så här har vi fyllt upp massa ballonger. Så nu kör vi. First try, boys. First try. Han blir fett arg. Jag kör lite. Oskar kör lite. Kör. Aj, helvete. Vad snäck. Oj, vi träffade en tjej. Okej, hörni, nu är jag på min cam här. Det var min lärare. Du såg så på långa någon. Ser man henne? Ja, men... Hon är helt jävla borta, för fan. Hon kollar åt sidan, hon kollar in. Vi har inte fått jättemycket träffar. Vi fick en träff, och det var typ Oskar som träffade. Men nu har de gått in och fixat mer ballonger, så jag tror jag kommer kunna fokusera lite bättre sådär. Så jag hoppas det kommer nu, så ska jag träffa en i huvudet. Ja. Det var någon jävla tant där borta som vi kastade, hon fattade ingenting. Okej, okay, jag kör. Vi träffade Jota. Men nu kör vi, var över nu, var med. Shit. Jag träffade nyss en kille på cykel. Som ni såg, det kommer repris här. Vi får lite mer ballonger snart. Och då, vi kanske går ner på stan så. Du vet, det här kostar 3000. 3500. Så, kolla på. Ska jag inte köra? Nej, kör inte. Det där är min gamla matatant. Hon märkte. Vi vinkar till henne. Träffa. Ska jag köra igen? Du sa bara, vad fan? Åh jävlar. Det var så fan! Stor hitbox. Nu! Men kör nu! Om ni ser den här damen här, så är det hon. Så sedan typ så här polisanmäler oss och sånt. Hon går till min innergård och så här liksom skriver upp min adress på armen och vi bara så här lägger ruschen sen så här. Men hon typ ringt polisen och sånt, så ja. Alltså det är rippa, så jag ripp mycket. Båda kör. Okej, kör. Hallå, jag måste. Nej. Kom. Vi måste sticka här. Okej, vi sticker från min lägenhet. Vi sticker till sjukhuset. Vad läskigt det. Hon stod seriöst med mobil så här. Okej, så efter det här så var det en av våra kompisar. Han så här stod vid min innergård och kollade på vad de gjorde. Och de stod, du vet, så här, typ och skrev ner min adress på så här handen. Och sen ringde de min så här mamma. Det var kaos, alltså det var riktigt kaos. Men ni, syns i nästa video. Hejdå.